Hjärtligt välkommen till Funktionsrätt Stockholms län. 2020 blev verkligen året då vi ställde om. En omfattande pandemi medförde ju att det mesta måste ställas in. Allt arbete som var möjligt att utföras hemifrån fick utföras så. Sjukvården gick på knäna och vårdskulden växte. Hela befolkningen påverkades och den psykiska ohälsan ökade. Detta fick oss på Funktionsrätt Stockholms län att ställa om och kliva in med stora steg i det digitala rummet. Vi har under året fortsatt vår samverkan digitalt med regionen. Vi har också haft ett antal webbinarier. Det har möjliggjort samverkan med våra föreningar. Vi har haft ett digitalt stöd till våra föreningar. Och även årsmötet utfördes digitalt. Utöver webbinarier så har vi också breddat oss digitalt på andra sätt. Vi har en podd, en funktionsrättspodd. Vi har Instagram och du kan också följa oss via Facebook och självklart som tidigare få information via vår hemsida. Av de många frågor som har aktualiserats under året så är hjälpmedelsfrågan ett exempel på något som berör många. Frågan fick ett stort medialt genomslag. Vi har också introducerat ett nytt begrepp, funktionsrättskonsekvensbeskrivning, förkortat FKB. Och arbetet med det kommer att fortsätta under kommande år. Vi vill tacka våra föreningar som idogt jobbat vidare och inte gav upp under detta år. Vi vill också tacka vår kanslipersonal som stöttat och väglett oss genom det här året och i den digitala omställningen. Och till sist vill vi tacka våra samverkanspartners i Region Stockholm. Vad är Funktionsrätt Stockholms län? Funktionsrätt Stockholms län är en paraplyorganisation för 44 funktionsrättsorganisationer i Stockholms län. Vi företräder cirka 70 000 medlemmar i länet. Vår verksamhet står på en demokratisk grund och varje medlemsförening har en röst i vår verksamhet. Funktionsrätt Stockholms län är partipolitiskt och religiöst obundet. Coronapandemin medförde att vi började arrangera seminarier digitalt istället för att ha dem i 82an som vi brukar. Även vårt årsmöte och en ordförandestämma genomfördes i digitalt format. Funktionsrätt Stockholms län har ett samarbetsavtal med Region Stockholm. Det har också våra samarbetsorganisationer DHR i Stockholms läns distrikt och Synskadades riksförbund Stockholm och Gotland. Under 2020 påbörjade vi även ett samarbete med RFSL Stockholm där bland annat en person från HBTQ-hänget gästade vår podd. Visste du att Funktionsrätt Stockholms län hade funktionsrättigheter som tema 2020? Det gjorde att vi arrangerade aktiviteter för att uppmärksamma mänskliga rättigheter för personer med funktionsvariationer. Kollektivtrafik för alla. FN:s funktionsrättskonvention slår fast att personer med funktionsvariationer ska kunna röra sig fritt och så oberoende som möjligt och på det sätt och vid den tid som de själva väljer. Under 2020 har Funktionsrätt Stockholms län arbetat med tre målsättningar. Resor efter behov, tillgänglig och sammanhållen kollektivtrafik över länsgränserna, sammanhållen och tillgänglig land- och sjötrafik i hela länet. För att uppnå dessa tre mål har Funktionsrätt Stockholms län drivit intressepolitiska frågor i samverkansgrupper. Trafikförvaltningen ansvarar för all kollektivtrafik i Region Stockholm samt för särskild kollektivtrafik och färdtjänst. En stor fråga som har varit aktuell i samverkansrådet under året är utredningen om huvudmannaskapet för färdtjänsttillståndet. Under året skrev vi en skrivelse tillsammans med DHR och SRF om utgående färdtjänstintyg och läkarintyg.
Visste du att vår skrivelse bidrog till att färdtjänstbeslut med utgånget datum ändrades? Syftet med denna förändring var att många personer som hade färdtjänsttillstånd som höll på att gå ut skulle få förlängda beslut och inte behöva utsätta sig själva eller andra för smitta. Resultatet blev att personer med färdtjänsttillstånd som vars datum hade gått ut kunde kontakta sin färdtjänsthandläggare och få det förlängt. Resursgrupp färdtjänst är en arbetsgrupp som arbetar med frågor som handlar om särskild kollektivtrafik i Region Stockholm. Under året har vi diskuterat flera frågor. En av dem är att Trafikförvaltningen ska ta fram ett nytt sätt att logga in på mina sidor för färdtjänstbokningen. Vi lämnade synpunkter på tillgängligheten och att det ska finnas alternativ till den digitala bokningen. Resursgrupp Tillgänglighet Land och Sjö arbetar med tillgänglighet i kollektivtrafiken, både på land och till sjöss. Frågor som resursgruppen har diskuterat under året har bland annat handlat om ombyggnaden av Slussen samt framkomlighet och bristande ledstråk på perronger och busshållplatser. Under många år har Funktionsrätt Stockholms län arbetat med tillgängligheten i de nya tunnelbanevagnarna. Resursgruppen provåkte de nya tunnelbanevagnarna 2020 och kunde konstatera att våra synpunkter gett resultat. Vagnarna har tillgänglighetsanpassats för att vara tillgängliga för alla. Visste du att vi har bidragit med synpunkter på Trafikförvaltningens nya väderskydd? Syftet är att skapa hållbara och tillgängliga väderskydd i Stockholm i framtiden. Resultatet blev att flera saker ändrades i det vinnande bidraget för att det ska bli mer tillgängligt och hållbart. Hälso- och sjukvård för alla. FN:s funktionsrättskonvention slår fast att personer med funktionsvariationer har rätt till bästa möjliga hälsa. Funktionsrätt Stockholms län arbetar brett intressepolitiskt med frågor inom hälso- och sjukvården. 2020 var ett ovanligt år på många sätt, allra helst för hälso- och sjukvården. I vårt intressepolitiska arbete har vi väckt frågor och belyst behov och effekter av coronapandemin. Vi har bidragit med förslag till förbättringar och förändringar. Till exempel har vi skrivit 3 skrivelser. Under 2020 arbetade vi bland annat med de här målsättningarna. Specialiserade vårdcentraler ska finnas i Stockholms län. Vården ska vara personcentrerad. Alla mottagningar ska vara tillgängliga för alla patienter oavsett funktionsvariation. Övergången, den så kallade transitionen mellan barn- och vuxensjukvård, ska fungera. Och rehabiliteringen ska vara tillgänglig. I samverkansrådet med hälso- och sjukvårdsförvaltningen diskuterar vi övergripande hälso- och sjukvårdsfrågor. Under våren skickade Funktionsrätt Stockholms län 2 viktiga skrivelser till hälso- och sjukvårdsförvaltningen. De handlade om att belysa och ta upp olika utmaningar i samband med coronapandemin. Till exempel om rätten att få sina behov tillgodosedda i hälso- och sjukvården och att man ska få kommunicera på det sätt man vill. Den andra skrivelsen kommer Johanna berätta mer om nu. Visste du att vi uppmärksammade i vår skrivelse att fler behövde sjukresor under pandemin? Syftet var att beslutet som redan var taget om att personer över 70 skulle få sjukresor inte var tillräckligt. Det behövde innefattas fler riskgrupper. Resultatet blev att hälso- och sjukvårdsförvaltningen beslöt att fler skulle få tillgång till sjukresor. En viktig fråga som vi diskuterade mycket var frågan om hjälpmedel under hösten 2020. Hälso- och sjukvårdsförvaltningen hade lagt ett förslag om att göra besparingar på hjälpmedelsområdet. Vi fick inte möjlighet att tycka till från början, så därför gjorde vi en skrivelse som vi skickade till hälso- och sjukvårdsnämndens alla ledamöter. Vi valde att kalla skrivelsen "Hjälpmedel är en förutsättning för full delaktighet och självständighet", och vi skrev den tillsammans med DHR och SRF som också tyckte att förslagen inte skulle genomföras. Johanna berättar lite mer om skrivelsen här. Visste du att oppositionspartierna stöttade vår skrivelse och gjorde egna förslag? Syftet med vår skrivelse var att ta upp vilka konsekvenser besparingsåtgärderna på hjälpmedel får för användarna i regionen.
Resultatet blev att vi hade kontakt med flera politiska partier i den här frågan och vi blev även kontaktade av radio- och tidningsmedia. Under året samverkade vi som vanligt med Stockholms läns sjukvårdsområde. Där diskuterade vi bland annat frågan om digitala och fysiska vårdbesök. Vi menar att det måste finnas både och. För många är ett fysiskt vårdbesök en självklarhet och ett måste. Medan för andra är digitalt lika bra som ett fysiskt. Visste du att vi tog upp att det kan vara svårt för många att beställa ett hemtest för covid-19? Syftet var att påtala att en del av befolkningen saknar mobilt bank-ID och därför inte kan beställa test via tjänsten. Resultatet blev att nu finns det alternativa sätt att kunna beställa hemtest för covid-19 utan att använda mobilt bank-ID. I augusti 2020 blev referensgruppen för hjälpmedelsfrågor kallade till ett extrainsatt möte. Där fick vi en muntlig information om förslag på nedskärningar på hjälpmedelsområdet. Det handlade om att ta bort högkostnadsskyddet för hjälpmedel, att avgiftsbelägga elrullstolar och att många produkter i hjälpmedelssortimentet ska bli egenansvar. Dessa nedskärningar berör många av våra medlemmar. Så under hösten arbetade vi intressepolitiskt med hjälpmedelsfrågan. Vår skrivelse Hjälpmedel är en förutsättning för full delaktighet och självständighet fick stort genomslag. Visste du att vår ordförande Annika Hessler blev intervjuad av flera tidningar och radio angående hjälpmedelsfrågan? Syftet var att sprida kunskap om hur förslagen påverkade användarna. Resultatet blev att vi var inbjudna till ett dialogmöte med vårdutvecklingsregionalrådet Ella Bolin från KD efter att beslutet var fattat i regionen. Visste du att sedan 2020 har Funktionsrätt Stockholms län haft en representant i Läkemedelskommittén? Läkemedelskommittén är ett expertorgan för hjälpmedelsfrågor. Syftet är att tillföra patientperspektivet i Läkemedelskommitténs arbete. Resultatet var att vi bidrog till att förbättra Region Stockholms arbete med läkemedelsfrågor. Kultur för alla. FN:s funktionsrättskonvention slår fast att personer med funktionsvariationer ska kunna delta i kulturlivet och utöva kultur på lika villkor som andra. Under 2020 arbetade Funktionsrätt Stockholms län intressepolitiskt utifrån de här tre målsättningarna. Alla invånare i Stockholms län ska kunna vara delaktiga och skapa kultur. Barn och unga med funktionsvariationers kulturutövande ska prioriteras extra. Kulturskapare, kulturutövare och konstnärer med funktionsvariationer ska ha samma möjligheter att utveckla sitt konstnärskap som andra. Visste du att under 2020 så deltog två politiker i samverkansrådet inom kulturnämnden? Det var Cecilia Elving från Liberalerna och Thomas Melin från Miljöpartiet. Ordförande och första vice ordförande i nämnden. Syftet var att ha en direkt dialog med politikerna om hur kulturen kan bli tillgänglig för alla. Resultatet blev att politikerna tänker komma åtminstone en gång per år och besöka nämnden. I samverkansrådet med kulturförvaltningen diskuterar vi frågor som handlar om kultur i Stockholms län. Under 2020 blev kultursektorn hårt drabbad till följd av restriktioner på grund av coronapandemin. Region Stockholm har betalat ut bland annat stöd till kulturarrangörer i länet. Vi ställde frågor på samverkansrådet om det här stödet hade riktats till någon särskild arrangör som arbetar med kultur för personer med funktionsvariationer. Det hade de inte. Däremot har kulturförvaltningen betalat ut pengar till arrangörer och föreningar som har barn som målgrupp, till exempel idrottsföreningar som har anordnat aktiviteter för barn. En fråga vi pratar om på samverkansrådet med kulturförvaltningen är deras arbete med digital tillgänglighet. Vi tog upp att det är viktigt att digital tillgänglighet inkluderar både tekniska lösningar och att informationen ska kunna anpassas. Vi vill också att information ska finnas på lättläst svenska på kulturförvaltningens hemsida. Samverkan konst är en grupp som började träffas i slutet av 2019. Under 2020 pratade vi på ett möte om konsten i tunnelbanan.
På några stationer i Stockholms tunnelbanetrafik byts konstverken ut med jämna mellanrum. Till exempel på Odenplan och på Mariatorget. Vi pratade om hur information om konstverken ska kunna bli tillgänglig för fler. Till exempel att det ska finnas en bra storlek på texten. Det ska vara tydliga kontraster. Och att informationen om konstverket ska vara placerade på en plats där du kan stanna i lugn och ro och läsa. Digitalisering för alla. FNs funktionsrättskonvention slår fast att personer med funktionsvariationer ska ha tillgång till bästa möjliga informations- och kommunikationsteknik på lika villkor som andra. Under 2020 arbetade Funktionsrätt Stockholms län med att uppnå följande mål. Det ska finnas alternativ till digitaliserade tjänster. Region Stockholms digitala tjänster ska fungera för de som inte har ekonomiska möjligheter att köpa den senaste tekniken. Inom Region Stockholm ska det finnas tydliga riktlinjer rörande digital tillgänglighet. Den ska vara universellt utformad. Arbetsmarknad för alla. FNs funktionsrättskonvention erkänner rätten till arbete för personer med funktionsvariationer på lika villkor som för andra. Funktionsrätt Stockholms län arbetar med dessa målsättningar. Region Stockholm ska vara en rättvis och jämlik arbetsgivare samt erbjuda personer med funktionsvariationer anställning på samma villkor som personer utan funktionsvariationer. Region Stockholms arbetsplatser ska vara universellt tillgängliga. Visste du att ett helt avsnitt av Funktionsrättspodden handlade om arbetsmarknadssituationen för personer med funktionsvariation? Syftet var att öka kunskapen om de möjligheter som finns och att påverka regionen att få in fler personer med funktionsvariation på arbetsmarknaden. Resultatet blev att kunskapen om rättigheter på arbetsmarknaden för våra målgrupper lyftes i podden. Övrig samverkan. Funktionsrätt Stockholms län arbetar med att lyfta och diskutera frågor på olika nivåer inom Region Stockholm. Vi träffar både politiker och tjänstepersoner som arbetar på regionens förvaltningar och bolag. Under 2020 har vi bland annat samverkat med regionstyrelsens politiker och Lokum AB. I samverkansrådet med regionstyrelsens politiker diskuterar vi frågor inom Region Stockholms alla verksamhetsområden. Coronapandemin var såklart ett återkommande ämne under året. Ett helt möte pratade vi om Region Stockholms arbete med hållbarhetsfrågor. Funktionsrättigheter ingår i begreppet hållbarhet. Region Stockholm har tagit fram en helt ny policy om just hållbarhetsfrågor. Och vi har skrivit ett remissvar om det som ni kan läsa mer om i vår verksamhetsberättelse. På mötet tog vi upp att den nya policyn saknar ett funktionsrättsperspektiv. Det är viktigt för att alla personer i Stockholm ska kunna leva, bo och verka här. På ett möte med samverkansrådet väckte vi frågan om att kunna betala med reskassa ombord på bussar och andra färdmedel i kollektivtrafiken. Visste du att vi uppmanade Region Stockholm att inte stänga ute vissa grupper ifrån kollektivtrafiken? Syftet var att personer som inte har smarta telefoner eller kan lösa biljetter på annat sätt skulle kunna resa i kollektivtrafiken. Resultatet är att Region Stockholm nu har börjat montera plexiglas runt busschaufförernas plats så att resenärerna som har reskassa kan betala som tidigare. Trafikverket är en statlig myndighet som har ett brett uppdrag. Det ska se till att våra vägar är framkomliga, att tågen kommer fram i tid och att alla resor och transporter är säkra och miljövänliga. Under året har den regionala samrådsgruppen tyckt till om avstängningar och omdirigering av trafikanter och omlokalisering av ledsagningsplatser på Getingmidjan. Getingmidjan är tågsträckan mellan stationerna Stockholms central och Stockholms södra. Den rustas upp för att tågtrafiken inom länet och utom länet ska fungera bättre. Visste du att vi har tagit upp frågan om tillåtna halter i tunnlar när bilköer bildas? Syftet är att skapa en bra luftmiljö i Stockholms biltunnlar. Resultatet blir att fläktsystemet reglerar så när det är för mycket bilar i tunneln så kommer tunneln stängas för påfart.
interna arbetsgrupper. Vi har under verksamhetsåret haft 3 interna arbetsgrupper hos oss. Gruppen har skapats efter önskemål i motioner eller förslag från medlemsföreningarna eller förslag från Funktionsrätt Stockholms läns styrelse. Syftet är att arbeta fördjupat inom olika områden. Våra grupper är utbildningsgruppen, referensgruppen för barn, unga och deras närstående och arbetsmarknadsgruppen. I utbildningsgruppen har de sett ett behov hos medlemsföreningarna att kunna möta förändringar för medlemsföreningarnas verksamhet. Därför har gruppen arbetat med att ta fram ett metodstöd som är anpassat för funktionsrättsföreningar. Visste du att Lightning Decision Jam är en metod för att öka samarbete i föreningar? Syftet är att stärka den demokratiska processen och underlätta problemlösningar. Funktionsrätt Stockholms läns interna arbetsmarknadsgrupp startade på nytt igen hösten 2020. Gruppen deltog bland annat på en konferens som arrangerades av Sveriges förening för supported employment och handlade om att stötta personer med funktionsvariationer att etablera sig på arbetsmarknaden. Interna nätverk. Funktionsrätt Stockholms län har 2 interna nätverk. I dessa samlas förtroendevalda från olika samverkansråd och resursgrupper inom områdena kollektivtrafik och hälso- och sjukvård. Syftet med nätverken är att diskutera intressepolitiska frågor och utbyta erfarenheter. Under 2020 hade vi 2 möten i nätverket Hälsa för alla. Syftet var att samordna intressepolitiska frågor för Funktionsrätt Stockholms läns förtroendevalda inom området. På båda mötena var effekterna av coronapandemin i fokus. Vi diskuterade till exempel vaccinationer, ökningen av psykisk ohälsa, uppskjuten vård och undanträngningseffekter vid rehabilitering. Under 2020 startade vi nätverket Kollektivtrafik för alla. På en av våra nätverksträffar pratade vi om hjärtefrågor. Det var flera som tog upp färdtjänsten som ett av sina exempel på hjärtefrågor. Men det var också att kunna ha elrullstol eller elmoped i tunnelbanan och att det ska finnas en fungerande kollektivtrafik i hela länet. Nätverket Kollektivtrafik för alla har haft fördjupade diskussioner kring våra intressepolitiska frågor och skrivelser. Under året pratade vi om justeringar i tillgängligheten i båttrafiken, elrullstolar i tunnelbanan och ombyggnationerna av slussen. En annan stor fråga vi diskuterat i nätverket var problemet med att inte kunna betala med reskassa ombord på bussarna. Övriga intressepolitiska aktiviteter. Under 2020 gjorde vi många olika och bra intressepolitiska aktiviteter. Vi anordnade seminarier digitalt och föreläsningar. Men den viktigaste av dem alla, det var Vakna med FKB som vi hade på internationella funktionsrättsdagen. Den 3 december bjöd Funktionsrätt Stockholms län in till ett digitalt frukostseminarium. Vi lanserade begreppet funktionsrättskonsekvensbeskrivning. Det förkortas FKB och ska vara ett verktyg för att säkerställa mänskliga rättigheter för personer med funktionsvariationer. Till seminariet hade vi bjudit in våra medlemsföreningar och även Region Stockholms politiker och tjänstepersoner. Under seminariet diskuterade vi FKB och hur det kan användas inom Region Stockholms verksamheter. Med oss den här morgonen fanns Melke Larsson från Trafikförvaltningen och Anna-Lena Kristensson Österberg från Stockholms läns sjukvårdsområde. Även Lo från HBTQ-hänget gästade oss och läste texten till handläggaren. Med oss i studion fanns Annika Hessler och Kristina Törnblom från styrelsen som expertkommentatorer. Och Ingebritt Lundin fanns med som flygande reporter från landstingshuset och rapporterade om tillgängligheten i det här folkets hus. Deltagandet var stort och många var väldigt nöjda och inspirerade när de lämnade vårt frukostseminarium. Visste du att FKB ska bli ett demokratiskt verktyg? Syftet är att tillsammans med medlemsföreningarna skapa ett verktyg för delaktighet och förändring. Resultatet blir ett verktyg som hjälper Region Stockholm att uppfylla rättigheter för personer med funktionsvariationer.
Utbildning. Funktionsrätt Stockholms län ska genomföra insiktsutbildningar för Region Stockholms politiker och anställda. Syftet med våra insiktsutbildningar är att ge insikt och kunskap om vilka behov och förutsättningar för personer som lever med funktionsvariation har. Utbildningarna ska leda till ett normkritiskt förhållningssätt och en större förståelse som hjälper deltagarna till att kunna bemöta olika personer i sina yrkesroller. I år har vi inte kunnat hålla insiktsutbildningar i samma utsträckning och på samma sätt som föregående år. Nytt för 2020 var att vi genomförde digitala insiktsutbildningar. Detta gjorde vi med hjälp av inspelat material och utbildare som deltog digitalt. Under året har vi hållit insiktsutbildningar för chefer på Inera, busschaufförer på Lunda Bussdepå, anställda på kundservice på Trafikförvaltningen, ordningsvakter i Stockholms lokaltrafik och biljettkontrollanter via Stockholms lokaltrafik. Remisser och övriga skrivelser. Funktionsrätt Stockholms län har i uppdrag att svara på remisser från statliga och regionala myndigheter. Vi skriver svar på remisser och skrivelser för att påverka, förbättra, förändra och utveckla politiska processer. Under 2020 skrev Funktionsrätt Stockholms län ett remissvar över Region Stockholms nya hållbarhetspolicy. I vårt remissvar riktade vi skarp kritik mot att det nya förslaget till hållbarhetspolicy saknar ett funktionsrättsperspektiv. Vi föreslog att Region Stockholm ska göra rätt från början och införa funktionsrättskonsekvensbeskrivning, FKB. Vi lämnade också flera konkreta förslag på hur policyn kan uppfylla mänskliga rättigheter. Vill du veta mer om våra remisser och övriga skrivelser? Kika då gärna i vår tryckta verksamhetsberättelse. Kommunikation. Under verksamhetsåret 2020 har Funktionsrätt Stockholms län arbetat för att uppnå målet om ökad transparens till våra medlemsföreningar. Coronapandemin gjorde att Funktionsrätt Stockholms län behövde ändra hur vi tidigare har arbetat. Istället för möten i våra lokaler i 82an tog vi klivet in i det digitala mötesrummet. Vi har inte ställt in under 2020, vi har ställt om. Vi har erbjudit digitala alternativ och lotsat medlemmar som är nya i de digitala rummen för att möjliggöra ett demokratiskt deltagande. Under året har vi lagt extra krut på hemsidan och stärkt vår närvaro i sociala mediekanaler. Vi har även arrangerat digitala seminarier och hållit årsmötet och en ordförandestämma digital. För att alla representanter skulle ha möjlighet att vara med på det digitala årsmötet fick medlemsföreningarnas ordföranden varsin kontaktperson på kansliet. Visste du att vi hade besöksrekord på vårt digitala årsmöte 2020? Tidigare har vi använt Facebook för kommunikation. Under 2020 startade vi även ett konto på Instagram, som är det snabbast växande sociala mediet i Sverige idag. Att synas i sociala medier möjliggör att våra frågor syns brett utåt. Vi vågar utmana med rättighetsfrågor i detta forum och såväl privatpersoner, politiker, regionråd och föreningar följer våra uppdateringar. Under sommaren 2020 hade vi kampanjen Vi ställer inte in, vi ställer om, där medlemsföreningarna var med och berättade om hur de utvecklat sina verksamheter under pandemin. Vi avslutade året med en kalender med 24 luckor på Facebook och Instagram. Den var fylld med höjdpunkter från det gångna året. Visste du att våra följare på Facebook och Instagram har ökat med 753% under 2020? Hej och välkomna till poddstudion. I maj startade vi Funktionsrättspodden! Och vi har givit ut 6 avsnitt under året tillsammans med Poddtrollen. En podcast är ett bra sätt att nå ut med intressepolitiska ämnen till en bredare publik. Varje avsnitt har haft 1 eller 2 teman. Under året har vi pratat om normkritik, intersektionalitet, rättighetsbärare och universell utformning. Vi har även pratat en hel del om FKB, funktionsrättskonsekvensbeskrivning. När vi har gäster i studion så har vi dem alltid på distans för att följa Folkhälsomyndighetens rekommendationer.
Var snäll och gå in och lyssna på Funktionsrättspodden!